Ismael mot Antonsson som är på språng. Antonsson! 2-0 Kalmar! Och då gör han sitt 7:e mål i år. En lång fin boll ifrån Antonsson, eller ifrån Ismael mot Antonsson som springer ifrån Falkenbergs backarna. Och med stortån lyckas han plocka ner den bollen. Sen får han den också förbi utrusande Martler. Och det är 2-0 Kalmar, ett fullt rätt.